Emil Karlsson, det blir förlust här i Lidköping. 8-6 blir till slut. Vad säger du om den här matchen? Det var nog en kul bandymatch att kolla på. Så där ska jag säga, själv är jag just nu så här ganska irriterad över att vi förlorade den här matchen. Jag tycker att vi ger bort lite för enkla mål och vi behöver vara betydligt kaxigare än vad vi var i andra halvlek speciellt. Jag tycker att, bäst att stanna där. Vi tar första halvlek då, vad säger du då? Ni går in underläge 4-3, en jämn och tät första halvlek. Ja, men jag tycker att vi gör en bra första halvlek rent spelmässigt och kommer till bra lägen. Och samma där, jag tycker vi skulle ha gjort lite saker bättre i defensiven allihopa. Så jag tyckte de kom lite för enkla mål. Så det är lite små detaljer här och var som gör att jag tycker att hade vi gjort det så hade vi kunnat fått ett annat resultat på den här matchen. Men ja, vi har lite till i oss att ge, så det är skönt att veta i framtiden. I andra halvlek där, du tar en rätt tidig timeout. Varför då? Vad sa du där? Jag var lite irriterad. Vi var alldeles för mesiga i början på andra halvlek. Det är inget VSK-lag som ska komma ut och vara så mesigt, utan vi ska vara mer kaxiga och liksom brösta upp oss och köra mycket mer. Slutet av matchen hämtar ändå upp till 7-6, nära jag 7-7. Vad säger du om sista 10 kvarten? Ja, men det bevisar ju att vi är jäkligt bra liksom och starka. Sådär. Och tycker väl att vi visar hur bra vi är liksom, som aldrig ger oss, utan vi äter oss in i matchen igen. Och så när så hade vi kunnat ta en pinne här idag, men vi var här för att ta två. Så vi har lite att jobba på och ska vi börja göra redan imorgon. Annandags match här nere, rätt mycket VSK på plats. Vad säger du om stödet? Nej, men härligt, de är ju underbara. Och som alltid så ger de oss extra skjuts i matcherna. Och man spelar ju mycket för dem, liksom, man har stöd och allt liksom, ja, de ger för oss, så vill vi ge tillbaka lite. Tack så mycket. Tack.